Hej allihop och välkomna tillbaka till Planet Zoo på svenska. Mitt namn är Robert och idag tänkte jag bygga ett häng till de här små rackarna. Skogshund. Skogshunden är ett väldigt roligt djur att bygga till för de kräver mycket vatten och jag älskar att kolla på dem när jag är på Kolmården djurpark, så därför tycker jag även om att bygga till dem i Planet Zoo. Jag börjar som med förra hängnet för kapybaron att märka ut vart jag vill ha mina vägar och hur stort hängnet ska bli. Och efter lite trixande så fick jag till vägarna väldigt bra och kunde fortsätta med att utvidga vattnet eftersom skogshundarna är väldigt duktiga på att simma och gillar att simma. De har till och med simhudd emellan sina tår så att de lättare ska kunna röra sig och simma i vatten. Sen fortsätter jag med att bygga vidare på den byggnaden som jag redan har startat. Och eftersom de sitter ihop de här hängnen så vill jag gärna ha samma typ av vägg även på det här hängnet. Det är lite trixigt, speciellt när man tar bort en bit ifrån rutnätet och fortsätter, men efter lite meckande så brukar det ofta bli bra. Sätter även ut en djurskötarhydda så att de har nära att gå till hyddan när de ska göra mat till skogshunden. Fortsätter jag med att märka ut vart jag vill ha min osynliga barriär. Jag kommer precis som med kapybaran att göra ett litet mellanrum emellan väg och häng och göra en liten fin rabatt framför så att det flyter ihop bra med hängnet till kapybaran. Jag tycker det blir snyggt att ha ungefär liknande utformning på hängnen när jag bygger dem tätt ihop med varandra. Så därför så kommer det se liknande ut som kapybarans. Jag fortsätter att modellera terrängen lite grann. Men skogshunden som sagt vill ha och kräver ganska mycket vatten. Så därför så bygger jag mycket vatten till dem i det här hängnet och försöker knyta in så att även vatten går in till deras viloplatser där de kan gå in och söka lite skydd. Om de inte väljer att gå ner och lägga sig i ett av deras gryt som kommer placeras ut i hängnet också. Som ni ser så är det lite meck att få till det precis som man vill, men efter lite tid så brukar det ofta lösa sig och det brukar bli ganska bra, tycker jag i alla fall. Och här är alla olika hur man vill göra. Jag brukar ju försöka göra så att det ser naturligt ut även under marken, alltså om det är sluttning eller liknande så att väggen bara hänger i luften. Jag tyckte det jag gjorde på kapybarans gångbro i förra avsnittet blev väldigt bra, så därför gör jag likadant på den här gångbron. Och det är bara att sätta ut dem som man vill ha dem och sen så kan man kanske få lyfta bort dem från gruppen för att få den precis på den platsen som man vill ha, men det är inga bekymmer efter ett tag. Jag tänkte även göra något som jag inte gjorde inne hos kapybaran i det här hängnet, och det var att bygga in gångbron så att det ser lite mer naturligt ut. Det kommer aldrig synas, så det är bara en grej som jag gör för att jag tycker att det är lite snyggare. Vill man inte göra det, då struntar man ju helt i den idén så att säga. Jag gillar att djuren har någonting att simma under eller gå under och tycker det är lite roligt att bygga på det här sättet. Det kostar ju väldigt mycket pengar när man bygger så här fritt, men det tycker jag att det är värt när man ser slutresultatet sen. Och fortsätter med att placera ut stenar och liknande för att
göra hängnet så som jag vill ha det. Och det innebär både stenar i vatten och på land, och även att bygga in de här små hålrummen som blir under gångbron så att de inte kan rymma ut från sitt hägn den vägen. Som ni ser så bråkar det lite med en ibland och man får göra om, men det är bara att fortsätta försöka tills man är nöjd. Jag tänker även bygga en liten gångväg under gästernas gångväg så att de kan ta sig fram och tillbaka utan att behöva simma in till sitt lilla rum. Sen tar jag helt enkelt en liten bit av det jag gjorde till kapybaran, kopierar det och drar bort det till hängnet för skogshunden. Man får mecka lite grann så att det passar in som man vill. Man kan få flytta på lite grejer och göra det lite större eller mindre beroende på vad man har gjort sedan tidigare. Jag ska inte tråka ut er med allt det här byggandet. Som ni ser så är det bara att kopiera och klistra in i princip. Så vi hoppar framåt lite till när jag väl är färdig med det här staketet. Så där. Och sen är det bara att sätta ut stolparna där man vill ha dem så att det passar in och fortsätta därifrån. Jag ser bara till att hela mitt hägn är pyttelite utanför staketet för att det inte ska stå att de rinner hela tiden. Uppe på gångbron gör jag precis som jag gjorde med kapybaran, att jag bygger ett staket längst med, och jag tyckte det blev så snyggt så jag tänkte använda precis samma modell även inne hos skogshundarna. Samma sak där, det är lite trixigt, och vill man ha ett precis där man vill, då får man jobba lite extra för att ändra på hur det ser ut. Och här har vi ett exempel på det jag pratade om förut, att jag vill gärna att det ska vara naturligt, så jag drar inte bara stolpen ner i vattnet utan jag sätter ner den ända ner i botten på sjön. Det är små grejer, men jag tycker att det blir lite mer realistiskt och snyggare när man gör så än om man bara låter det hänga upp i luften. Men där är ju alla olika. Och det finns inget rätt eller fel, tycker inte jag. Sen fortsätter jag med att bygga in den så kallade vilodelen till skogshunden så att de kan gå in och vila sig utan att gäster stör dem. De vill ju ha lite enskildhet, de här små gynnarna, så därför så tycker jag det är inte mer än rätt att bygga in hela huset. Och då sätter jag även ut envägsglas så att hundarna inte känner att det är människor som står och stirrar på dem hela dagarna. Jag tycker även om det lilla enkla räcket som jag hade inne hos kapybaran, så även det får flytta med in till skogshunden. Det är det som är så skönt, att man bara kan kopiera, klistra in, vrida lite, få det på precis stället där man vill ha det, och sen är det bara att klicka dit dem. Så där, då är det dags att göra en avgränsare in till din djurskötarhydda och platsen där personalen springer omkring. Jag ville göra något annat än inne hos kapybaran, så att det fick bli ett metallstaket med en metallstolpe
Och just när jag gjorde det här så vet jag inte riktigt varför kontrollerna inte ville göra som jag ville. För vanligtvis så kan man ju skjuta dem på en rak linje. Men i det här fallet så ville den hela tiden hoppa lite åt sidan när jag skulle sätta ut. Det är lite irriterande, men det är snabbt löst när man väl hittar felet. Då var det dags att köpa in lite hundar och de kostar ju bara dollar, så att det är inga Planet Zoo-pengar som man behöver använda. Passar även på att förbereda lite ute i rabatten och på gångbron att sätta ut de här donationslådorna. Ju fler man har desto bättre, för dina gäster gillar att skänka pengar. Sen sätter jag in lite mer personal och gör en arbetszon av hägnet så att personalen som jobbar där bara jobbar där och inte inne hos kapybarorna. Och nu börjar väl det roliga egentligen, att sätta ut hur naturen ska se ut. Och skogshunden är lite rolig. När jag är på Kolmården så brukar jag alltid kolla på dem, för de har stigar som de alltid går på, och de här stigarna blir då upptrampade små stigar helt enkelt. Och det är lite roligt att se att de verkligen följer de där små stigarna i verkligheten. I spelet är de inte lika duktiga på att använda stigarna. Men jag bygger med stigar i alla fall, för att jag tycker det är lite roligt. Och här bortanför hängnet sen och bortanför bron så kommer jag bygga ett nytt personalområde. Det kommer tillkomma senare. Jag börjar med att bygga toaletter och lite, men det blev ingen bro, så det rev jag till slut. Så det ska bli ytterligare hägn och lite personalområde där borta. Men det kommer vi komma till lite senare. Så. Jag gömmer in lite små gryt åt dem. Jag tycker om att göra så att det ser lite naturligt ut, och att de kanske själva har gjort ett gryt inne i ett buskage och så vidare. Sen är det bara Go Bananas med växter och stenar och liknande i hängnet. Skogshunden vill ju, som ni ser, ha väldigt mycket växtlighet i sitt hägn. Så det är bara att Go Bananas. Det finns ju vissa andra djur, de vill inte ha någon vegetation överhuvudtaget, och då är det ju väldigt svårt att bygga så att det blir snyggt, tycker jag. Så jag gillar mer när det är som skogshunden, att de vill ha mycket träd, buskar, växtlighet och så vidare. När man bygger på vattnet så här som ni ser, så finns det en liten knapp i inställningarna som heter Följ vatten, som är väldigt bra att använda så man slipper sitta och dra upp och ner med den där lilla mätaren. Så då trycker man bara Följ vatten, som ni ser till höger här, och så scrollar man ner lite, och då följer där du vill bygga vattenlinjen helt enkelt. Ungefär som Följ yta fast på vatten. Det är viktigt att kolla så att om man sätter ut saker som dina djurskötare måste nå eller ska kunna nå, till exempel matstimulans och så vidare, så är det viktigt att se till så att din personal kan ta sig överallt och inte ha något hinder, för då börjar de att klaga. Och jag brukar sätta ut lite mer än vad de vill ha, för tanken är väl att de ska få lite avkommor, och ju fler som är i hängnet desto fler lekstimulans och matstimulans måste djuren ha. När jag väl har byggt färdigt som jag vill ha det, så får man återigen gå och kolla på stigar och liknande om man ska dra om någon stig eller göra fler, eller så är man nöjd helt enkelt med hur det ser ut. Och var inte rädd för att använda träd och buskar på
lite ovanliga sätt. Dra ner dem väldigt långt så att det bara är lite grann av trädet eller busken som sticker upp ur marken till exempel. Man kan vända på dem helt och hållet. Vissa träd har ganska roliga rötter och så vidare. Så man kan vända upp och ner och bara sticka upp lite grann i marken, så är det en helt annan sak än om man har en massa träd och buskar och så vidare. Se bara till så att där du vill att dina djur ska kunna gå, att de verkligen kan använda den ytan. Och den börjar väl bli klar, så nu kan vi titta på hur det blev. Och i nästa avsnitt så kommer jag bygga ett hägn för glasögonkajman. Det kommer börja till flamingos, men jag kommer ändra mig och bygga till glasögonkajman. Jag kommer även att bygga en liten restaurang. Men tills nästa video så vill jag även ha er hjälp. Jag skulle vilja veta, vad kan jag bygga på den ytan som ni nyss såg? Gå gärna in på spelet, tryck på gräsmarker och Sydamerika, och så får ni upp en hel drös med djur. Jag skulle gärna vilja veta vad ni vill att jag ska bygga för hägn. Vi har kapybara, vi har skogshund och vi har glasögonkajman. Vad tycker ni att jag ska bygga till? Så rösta gärna eller skriv i kommentarerna vilket djur ni vill att jag bygger ett hägn till, så tar vi det i nästa video helt enkelt. Följ gärna kanalen, gilla videon och som sagt kommentera vad ni vill att jag ska bygga till. Tills dess, ha det!